Mitt museum. Det där är mitt. Nej, det är mitt. Pengarna i soffan. Kolla min mustasch där uppe. Mustasch? Var någonstans? Vad finns det här? Oh my god. Finns en dinosaurie. Ursäkta. Men det där ser inte ut som en riktig dinosaurie. Det ser fake ut. Nej. Här är så mini. Det är fake. Ja. Här uppe är så här mini biomes. I glas. Oh my god. I glas. Jag gillar den här bäst. Den här gillar jag minst. Vet du vad det ska vara för någonting? Typ salamandrar. Detta är i beta-versionerna. När man gick till kanten av världen så var det typ så jättebuggade väggar. Typ. Oh yeah! Så detta är själva beta-grejen. Detta är hur kanten av världen ser ut idag. Då är det typ en sån här blå vägg. A glass. En border, eller? Är det den du snackar om? Det finns ju slut på världen nu. Ja, men det är typ så här, 30 miljoner block. Den här är All I wanna do is zombies. Ja, den är fin. Är det vatten här inne? Ja, det är det. Oh, shit. Översvämning! Nej, jag stoppar den. Nej! Oj, shit, sorry. Ah, shit, my bad. Alltså, lag. Jag tror det är en vattenskada vi har hittat i museet. Stäm Jakob, stäm stämmen, fort. På en advokatbyrå i och avokado. Jag tror det, okej, så. Avokadobyrå. Tack. Fast jag är utanför kasinot. Nej, jag ser ju inte dig och jag är ju... Fast jag är utanför kasinot. Nej. Jag är utanför kasinot. Okej. Okay. Varför visar jag vägen? Jag vet inte vart vi ska. Ja, vi ska till Nether. Det kommer vara lite kaosväg för att jag började hitta ett specifikt ställe som var typ 3x3 i tak. Ja. Så det ser lite kaos ut här. What the fuck? Oh my god. Om vi bara följer de här skyltarna så... Åh nej, jag kommer tappa bort mig. Nej. Jag bara följer de här skyltarna. Och här har vi stället. Okej. Okay. Vart ska man stå? Det ser lite sussigt. Det ser lite ut som den bästa ritualen. Men... Ja, det gör det verkligen. Vart ska jag stå någonstans? Bara stå här och så... Okej, är du redo? Och då kommer han attackera oss, eller inte? Nej, han kommer vara fast i typ taket. Och då bara slå liksom. Okej, ja. Om nej, jag kommer döda alla... pigments. Så det är det här som tar tid. Att han ska liksom bygga sig först. Just det. Hej, vi där uppe. Nej, jag såg ett spel. Åh nej. Hej, då måste jag handla. Åh, vad? Bara hjälp oss. Hej! Den lyckas spruta sig ut på något sätt. Ja, så. Den gick över hit. Alltså, va? Varför dödade han mig inte? Jag slog hans kompis. Ingen aning. Okej, ska vi köpa pausa här då? Ja, visst. Ja, då kan vi gå tillbaka. Jocke. Vänta, vad måste jag passa på? Grön, okay. Nej, Jocke. Minus 20 nu. Åh, oh, yes! Jag vill ha tillbaka mina pengar!
jag vill också ha tillbaka mina pengar. Men vad är det? Alltså. Han vann igen. Ja, han vinner hela tiden. Alltså, vi måste banna honom, tror jag. Vad fan är det? Det är ju fan... Jag håller avstånd där. Den ska... Jag väljer svart nu. Det är som på Gröna Lund. Det är vinst varje gång, alltså. Grönan! Nu är det folk två och tre. Vad är det? Vad förlorar du? Du ligger fortfarande back. Vet du vad som kommer? Stå i cirkel. Stå i Sanna. Stå i Sanna. Åh! Oh, alltså, jag hinner fan inte reagera på den här. Ja, jag har tre kvar. Vill du ha lite av mig? Jag har 32. Nej, jag har i kistan. Jocke, jag vill att du ska komma och kolla. Ah, nice. Ja, okej. Är det grön nu? Jo, den har vi. Snälla, stanna. Oh, den lägger till på den gröna. Jag tror den gör det för mig med. Okej, nu kommer den gröna. Jocke, hur ledsen tror jag blev när han vann grön typ två gånger i rad? Vann du grön två i rad? Alltså, det kanske var en emellan, men det var riktigt det var typ... close. Nu kör vi fyra players. Ja, jag fastnar typ såhär skit under den. Ja, men typ... Behöver måla igen väggar och sånt där man har... Åh, nu spackla igen. Vad? Var det grönt? Han vann gång i fyra. Va? Han har 40 i hand. Oh my god. Vad bara... Ja, Måns, revidera dem. Eller, jag menar... What? Jag tar en försiktig. Sluta. Det är bara två kvar, så jag... Flera. Minus fyra puckkämp. Plus 40. Åh, nej. Oh, nej. Nej. Oh. Stanna. Stanna. Nej. Nej. Jag orkar inte beriva kasinet idag. Oh my god. Var du 40? Ja, man 40 igen. Så, du har en stack och 10 stycken. Alltså, det var skit, man. Köp en... Nio diamanter kommer ut med 80. För att få spela på grön så måste man köpa vippen med den. Nej. Vi får spela på grön. Grön är ju den ni ska vinna mest på egentligen. Ja, just nu så har vi förlorat halva vår plån. Stanna. Oh! Det där vinnarljudet där, plingeling, det där. Det kommer haunta mig hela natten. Nej, det öppnar ju. Ja, det kan jag visa, för vi har en farm i Nether som då kan... Nej. Oh! Vann han igen. Oh. Ja. Måste sluta vinna. Ta mina pengar. Jag kan visa farmen vi har i Nether som du kan få någon. Jag tror maskinen är trasig, alltså. Så ondskefullt skratt i slutet. Okej, nu är klar. Ja. Och så flyger vi bara ut härifrån. Och sen var försiktig när vi ska landa nu, för det är många dödsfall som har hänt. Oh shit! Ja, det bedrockar typ 10 gånger. Hårdare också, så. På dödsfall. Som jag har någon kista här faktiskt. Jag håller mitt öga på dig. Om du trycker här, Måns. Kolla, om du drar den här spaken. Och du har lagt i, vi säger, 10 diamanter här. Så kommer den spinna alla 10 automatiskt. Om jag lägger in 7 stycken.
Mm, och så drar du spaken och så trycker du. Nej, akta väl, kolla bakom dig. Va? Nej. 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 Han vinner direkt, asså. Han har ny hjälm. Det är fruktansvärda olyckor. Han vann högsta priset på första försöket. Och det var Diamond han vann också. Nej. Oh. Ja. Kling, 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 kling. Jag är fast. Alltså, i helvete. Nej, okej. Okay. Oh my god. Ja, så det är lättare att vinna just nu. Ja, oh, nej, nej, alltså, alltså. Oh my god. Så alltså, jag trodde du menade tre fyra maskiner. Det är skam. Du har vunnit. Oj, kolla. Nej. Oj. Det är skam. Alltså, jag vill fan inte ha Måns på de maskinerna.